En av Sveriges största författare har gått ur tiden. Henning Mankells vänner minns ett stort författarskap, men också en person med ett enormt socialt engagemang. Jag grät när Eva ringde mig förmiddags och berättade, för det var så otroligt. Och det är svårt att prata om Henning utan att gråta. Och han var ju en väldigt duktig teatermänniska. Han var en väldigt duktig regissör. Han var en väldigt påhittig människa. Vi har mist en fantastisk skildrare av en sorts norrländsk verklighet. En ödslighet och en belägenhet som han var fenomenalt duktig på att skildra. Inte minst i barnböckerna. Med Henning så går en av våra största svenska författare ut i. Och hans verk var så ändligt mycket större än att bara kriminalförfattare. Han var inte kriminalförfattare. Han skrev om mänskligt existentiella frågor. Hans engagemang överhuvudtaget då, utanför författarskapet och sånt, men som också har interfilerat hans författarskap alltid och så. Ja, han hade ett socialt engagemang och ett socialt patos. Och han var mån om människor och såg till den lilla människan att den fick det bra. En väldigt kärleksfull människa har gått ur tiden, och han kommer vara saknad inte bara här i Sverige utan även i Afrika och av många. Och framförallt måste man brinna för det man sticker ut hakan för, tycker jag. Så det, jag tycker absolut det är viktigt. Henning gjorde ju det, men han levde ju stora delar av året nere i Mosambik. Bodde ju där. Så att, jag menar det, då har man hjärtat där man så att säga verkar också. Det är en av våra stora folkbildare och samtidigt en som höll tummen på ögat på demokratin, skulle jag vilja säga.